Jag forskar just på val och valfusk och väldigt mycket på val i hur val hanteras i domstol och så vidare, för jag är jurist egentligen. Men det som jag ska prata om nu är egentligen mer statsvetenskap, antar jag. Men man måste ju förstå den kontexten när man studerar lagarna, så de kan man liksom inte studera, och domstolarna kan man inte ta liksom ur sin kontext, som ju är samhälleliga kontexten. Det här är Putin på valnatten 2012. Och det är när han har blivit återvald som president ytterligare 6 år. Som ni säkert vet så blev han vald till president första gången år 2000. Då var han ung och fräsch i jämförelse med den här gamla och försupna Jeltsin som var sjuk hela tiden. Och så här, då var han ung och fräsch. Det var år 2000. Sen så var han president i 2 omgångar, vilket sammanlagt är 8 år. För då var mandatperioderna 4 år. Sen så satt Medvedev, som innan det varit premiärminister, satt i 4 år. Och sen kom Putin tillbaka. Man brukar säga för ytterligare då 6 år. För då hade man förlängt mandatperioden också. Så att han skulle slippa ha val så ofta. Så man brukar säga, ibland säger man så här, Putin har varit president i 17 år, säger man. Sen år 2000 då. Det har han ju inte, för Medvedev var ju där igen. Men han var i stort sett president då också. När det var han som var premiärminister, då var Huklus premiärminister mycket viktigare än presidenten. Såg man mycket mer premiärministern på tv. Så Medvedev var liksom bara, skulle bara sitta och hålla stolen varm så att Putin kunde komma tillbaka. Och här talar han då på ett segermöte i centrala Moskva år 2012. Och han gråter av glädje för att han har blivit vald till president. Och när man känner till hur valen går till i Ryssland, att han har totalt monopoliserat massmedia, man har ingen chans som opposition, ingen annan kandidat har chans att nå ut till folk, tala om att de ens finns. Och man vet att han även fuskar i vallokalerna, då blir man lite förbryllad. Alltså, vad gråter han för liksom? För det är inte så att han gråter av lättnad. Och gud, vilken tur att jag vann. För han visste ju att han skulle vinna liksom. Samtidigt känns det liksom så här, gråter han av glädje för att han vann, men han borde känna någonstans inom sig att han liksom fuskade lite grann. Så det borde inte kännas så himla bra att vinna. Men om någon anledning så gråter han, och det är väl någon slags lättnad glädje. Och man skulle gärna vilja veta, man skulle gärna vilja fråga honom om han kunde förklara mer exakt vad det är han känner, varför han gråter. För man kan ju tycka då att valen spelar ingen roll när de ändå inte är rättvisa. För valen kan ändå inte byta makthavarna. Ryssland är vad man brukar kalla för en electoral autocracy. En valautokrati. Det vill säga en diktatur som ändå genomför val. Och så är det ju med väldigt många länder i världen. Att man har val trots att man är en diktatur. Till och med Nordkorea har val. Och i ett sånt land så spelar ju valen, de fyller ju ändå någon slags funktion. De fyller inte funktionen att folket säger att den där regeringen var dålig, nu vill vi ha den här regeringen istället. För det kan man inte påverka, utan det är samma personer som har makten både före och efter valet. Det förändras inte. Men det är ändå någon slags ceremoni som fyller någon slags funktion. Som liksom på något sätt... För det första så får man det att se ut som om folk röstar på en. Som att man har folkets stöd. Man säger att man har hållit val. Och sen så delar det också upp liksom, saker i perioder som vi delar upp. Vi människor har på något sätt ett behov av att dela upp saker i perioder. Som vi delar upp år och liksom så här. Bara för att känna att, liksom, att vi tar en omstart då och då på något sätt. Så det är en sån ceremoni som man genomför. Och det är ju verkligen väldigt vanligt i Belarus, Azerbaijan, Ecuador... Turkiet mer och mer, Egypten, är det ju så att man håller val, men oppositionen har ingen chans. Makten är inte hotad under valen. Så det markerar liksom ett nytt skede, men ingenting förändras i praktiken. Men vad är då i så fall demokratiska val? Det som de inte håller, det som de låtsas inför omvärlden och även inför en del av medborgarna att de gör, men de inte gör. Vad är egentligen demokratiskt val? Faktum är att var och en har rätt att delta i sitt landsstyre direkt eller genom fritt valda ombud. Det här är FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna från 1948, artikel 21. Och det är inte ett juridiskt bindande dokument, det är bara en deklaration. Men det är ändå i den här deklarationen så fastslås ändå det som man
ofta menar när man talar om mänskliga rättigheter. Här finns någon slags standard. Och det jag tycker är viktigt här att tänka på, det är att när vi pratar om valfusk så pratar vi ofta om liksom någon slags maktkamp mellan partierna och partiernas själ röster från varandra. Men faktum är att det är en mänsklig rättighet att få vara med och bestämma i ditt land. Makten ska vara, var och en av oss ska ha vår lilla del av makten. Det är en mänsklig rättighet. Så när de valfuskar så skäl de röster från de som väljer. De skäl min röst. Det är mig de skäl rösten från. När de inte räknar min röst. Eller när de lägger in 10 extra röster för folk som inte finns. Och därmed liksom devalverar min röst och den blir mindre vald. Mindre värd. För trean här ser ni, folkets vilja ska utgöra grundvalen för statsmakternas myndighet. Och så här står det också, ganska nästan exakt så här, i den ryska konstitutionen. Och den svenska, i vår svenska grundlag så står det också att, vad är det, folk, den enda sanna, nu har jag glömt bort, det var så länge sedan jag läste vår grundlag, men den enda källan till makt är folket. Men det här är liksom inte så himla enkelt, just det här med hur valen ska genomföras är inte kanske alltid så enkelt. Som om man sammanfattar den här paragrafen som ni såg nyss, så kan man säga att valen ska vara allmänna, universal, equal, free, secret and direct. Och suffrage betyder omröstning på engelska, lite ovanligt ord, som suffragetterna som kämpade för kvinnlig rösträtt. Så alltså de ska vara allmänna, lika, fria, hemliga och direkta. Och det är inte alltid så enkelt som man kan tro, för de här principerna kommer ofta i konflikt med varandra. Det första här har min farmor röstat ännu. Det är min kompis Pavel i Sankt Petersburg. Så när han skulle gå och rösta i vallokalen så frågade han det. Har min farmor röstat? Och då ska de ju egentligen inte titta i vallängden och berätta det för någon. Det är inte direkt att man avslöjar valhemligheten för man får inte veta vem man röstar på. Men ändå, de ska inte liksom, man ska inte kunna gå och kolla vem som har röstat och vem som inte har röstat. Liksom. Men de gjorde det och så säger de så här, ja, din farmor har varit här och röstat. Och så vet ju han att hon inte har varit det. Så då förstår ju han att de har fuskat, att de kryssat för henne och sen lagt i en röst själva. Så det var ju ganska bra för honom, var det ett sätt att, liksom, att kontrollera att valen går rätt till, eller fel till rättare sagt. Den andra här, men vem vill du rösta för? Det är till exempel din man med en fru som analfabet och han i stort sett röstar åt henne. Och då vet man ju inte, är det verkligen, har han verkligen frågat henne vad hon vill rösta på? Och så röstar hon så som hon sa att han röstar åt henne. Eller är det bara ett sätt för honom att rösta 2 gånger? Han kanske inte bryr sig om vad hon tycker. Och då är det svårt. Då är det liksom, å ena sidan så ska det vara allmänna. Hon ska ha möjlighet att rösta trots att hon är analfabet. Hon ska ändå kunna rösta. Liksom. Men å andra sidan, om det är så att det är bara han som röstar en extra gång med hennes röst, så är de ju inte lika då, princip 2. Så då liksom är det svårt att veta mellan de 2. Det var den här, min fru vill rösta, det var det sista exemplet. Men den andra, förlåt, det var det sista exemplet, men min fru vill rösta. Det första, andra exemplet här i mitten, vem vill du rösta för? Det är från en vallokal där det var en kvinna som kom in och ville rösta. Jag var i Litauen, jag var där och valövervakade. Och hon hade jättedålig syn och jättedålig hörsel och kunde inte litauiska. Hon kunde bara någon slags polsk, ryska, hon kom från en minoritet där på gränsen till Belarus. Och de försökte flera gånger då, de som valförrättarna, att liksom läsa igenom valsedeln för henne så att hon skulle komma ihåg på vilken plats hennes parti stod. Och sen skulle de ge den till henne och skulle hon gå in och kryssa så att de inte såg vad hon röstade på. Men det gick liksom inte. Så hon förstod inte, hon hängde inte med, hon tappade bort sig. Så till slut så liksom, och hon hörde dessutom väldigt dåligt, så de var tvungna att ropa i hela lokalen. Så ropade hon så här, men vem vill du rösta på? Och säger hon, jag vill rösta på polackerna, för det fanns ett polskt parti då. De är där, och så röstade hon på dem. Så då fick ju hela vallokalen veta vad hon röstade på. Men där var man ju tvungen att välja också då mellan då allmänna, universal, och hemliga. För det antingen alternativet skulle ju vara att hon inte skulle få rösta på grund av sin synnedsättning och sin hörselnedsättning på grund av att hon inte kunde litauiska. Det skulle ju inte vara rättvist. Så var hon tvungen att välja faktiskt. Och just i det här fallet så kanske det inte var så farligt. Så jag tycker nog att man gjorde rätt ändå, trots att man bröt mot det här med valhemligheten. Så det är inte alltid lätt det här liksom, med hur man ser till att man lever upp till den här konventionen då. Och även vad det står i vår grundlag och vår vallag och så vidare. Men alla de där exemplen var ju från vallokalen. Och som ni vet så är ju val naturligtvis väldigt, väldigt mycket mer än bara vallokalen. Det är ju en hel process som börjar egentligen när man registrerar kandidaterna. Vilka som får vara med
som kandidater. Och i Ryssland så är det ofta så att det är där de stoppar oppositionen på de jättefåniga formella skäl. Så till exempel att man har stavat fel till sitt eget namn. På ryska finns det en bokstav ett E som man brukar sätta prickar, som man sätter prickar över. Men ofta struntar man i det när man skriver. Det är ingen som skriver så om man sätter prickar över. Men i officiella texter och enligt någon skrivregel som officiellt gäller så ska man sätta ut de där prickarna. Så det är en person som anmäler sig att han vill vara kandidat. Han fyller i alla papper rätt och så sätter inga prickar. Så det står då egentligen inte Simeon som han heter, utan står Semen. Och då säger de så här, du har stått fel till ditt eget namn, så vi kan inte acceptera din registrering som kandidat. Och det är ju liksom löjligt, det är ju bara för att han är med i oppositionen. Ifall han hade varit från Enade Ryssland, som är maktpartiet, så hade de sagt, oj, du fattar två prickar. Så hade det varit klart liksom. Men det är ju liksom ett sätt att verkligen... Och då är det väldigt enkelt, då har man ju inga... Och har man ingen opposition sen under själva valet, då finns det ju ingen annan att rösta på än de som sitter vid makten. På något sätt måste man ju alltid begränsa antalet kandidater. För vi kan ju inte ha en situation, alltså även i Sverige finns det olika sätt att begränsa. Vi skulle tänka att ni kom till vallokalen och så fanns det så här 5 000 partier och 20 000 kandidater. Så skulle det ta en halvtimme att hitta sitt parti och sen skulle det ta 10 minuter, en halvtimme hitta din kandidat. Och sen skulle ändå rösta fel för det skulle finnas någon som hette ungefär likadant som ditt parti och så skulle allting bli fel. Så det går ju inte, man måste ju på något sätt begränsa det. I Sverige så är det så att de som har fått mer än 1% i förra valet, de är liksom automatiskt kandidater. Och andra kan anmäla sig om de har ett visst antal namnunderskrifter som inte är så svårt att samla in. Och sen så finns det dessutom då tomma valsedlar där du kan skriva vad som helst. Men i Ryssland så ser val i valsedeln förtryckt. Och alla får samma valsedel. Och där står alla alternativ på samma papper. Och så ska du kryssa för en av dem. Och det finns ingen tom rad. Så om du inte har blivit registrerad som kandidat, om du inte finns med på den lappen, då kan ingen rösta på dig överhuvudtaget. Så därför så är det väldigt viktigt att bli registrerad. Förutom då möjligheten att överhuvudtaget få delta, så är det också viktigt att få kunna nå ut till väljarna med sitt budskap, att få med stats-TV och så vidare. Eller i TV överhuvudtaget. I Ryssland är nästan all TV, den TV som når ut till hela befolkningen är statskontrollerad. Och där visar ju siffror att 70% av rapporterna visar då Enade Ryssland och Putin när de gör bra saker. Eller till och med 80%. Det är olika vid varje val. Och de här oppositionspartierna får kanske 3% av täckningen. De som är verkliga opposition, eller 1% av täckningen. Alltså en enorm, och då är det negativt att de har gjort, att de är dumma, att de gör dåliga saker. Och sen så däremellan då, snart 15%, kanske 10-15% är till de här partierna som sitter i duman och som liksom inte är riktiga oppositionspartier. De ser ut som oppositionspartier lite grann i valrörelsen. Men sen när du tittar på hur de röstar i duman, alltså i riksdagen, så röstar de alltid för regeringens förslag. Så de är liksom låtsas opposition för att det ska se ut som att det finns något annat att rösta på. Sen så är det naturligtvis möjligheten att rösta också viktigt, rent fysiskt, att det liksom inte är trappor och så vidare. Hur själva röstningen går till, att man kan förstå den, är också saker som är viktigt för att det här ska funka. Och sen så hur man räknar rösterna, att man räknar rätt helt enkelt. Och det är ju på själva valdagen då. Och där sker det väldigt, väldigt mycket fuffens i Ryssland när det gäller val, hur man räknar rösterna. Och även då den här the voting, alltså själva röstprocessen under dagen. Slänger man i extra röster, så när man räknar så finns det en massa extra röster som man räknar. Och sen så förfalskar man protokollen också så att det blir liksom ännu mer till det partiet som man vill ska vinna då. Förra dumavalet så hävdade de ryska myndigheterna att valdeltagandet var 48% i Ryssland. Det är ganska lågt. Och det rapporteras också i svensk media att valdeltagandet var bara 48%. Problemet är det att det var ju inte sant. Det var ju de officiella ryska siffrorna, de officiella siffrorna, att det var 48%. I själva verket så var det kanske, det var inte alls halva befolkningen som gick och röstade, utan det var kanske cirka 35, och någonting mellan 32-37% förmodligen var det som gick och röstade. Alltså bara en tredjedel, inte alls hälften. Men svensk media rapporterade det här, 48%, som om det var en sanning, bara för att det var officiella siffror. Men i själva verket så var
de 12%, de liksom 12% som är mellan 45, eller 13% som är mellan 45 och 35 och 48, det var röster som man hade lagt till, fuskröster. Det är så man valfuskar. Man tar inte bort röster så mycket. Det gör man bara på de allra värsta ställena. Utan man lägger till extra röster som man räknar. Från folk som aldrig varit där och röstat. Men hur vet jag det? Hur kan jag stå här och säga att det var 12% fusk eller 13% fusk? Hur kan jag veta det? Det kanske jag bara står och hittar på. Det vet man ju då tack vare... Alltså så här är det jag berättade nyss. Att... alla röstberättigade i Ryssland, 100%, det är 110 miljoner människor som bor i Ryssland. Men det är inte 110 miljoner som är röstberättigade. Utan, jo, det är 110 miljoner röstberättigade är det. Så bor det 140 miljoner människor i Ryssland. Och här ser ni då det officiella valdeltagandet 48%. Och verkligt valdeltagande cirka 36, skriver jag här då, för att det ska gå ihop. Och adderade röster cirka 12%. Så här såg det ut. Hur vet jag det? Det vet jag tack vare valövervakning. Och valövervakning kan gå till på huvudsakligen tre olika sätt. Det första sättet då är att man övervakar. Man är i vallokalen och ser på vad som händer. Och då kan man se liksom att någon sitter och förfalskar protokoll. Eller man kan se att någon kommer med en hel packe med valsedlar och trycker in i valurnan. Och man kan se att folk, att det står någon utanför och håller på med lite konstiga papper och pengar och folk sen går in och röstar liksom. Förstår man att det här liksom hänt något fuffens, något röstköp. Och man kan se att det kommer stora busslaster med folk som liksom förmodligen är tvingade av sin arbetsgivare, för de jobbar på något statligt verk, att rösta. Och då kan man se vad som händer och förstå liksom hur det går till. Men det finns 90 000 vallokaler i Ryssland, så... För att täcka en vallokal behöver man vara en 3-4 personer. För de har även så kallade mobila urnor. För folk som är sjuka inte kan komma till vallokalen, så går man ut med en urna. Så någon måste kunna följa med den också, för annars kan man fuska hur mycket som helst där. Så då skulle man behöva ungefär typ 200-300 000 valövervakare. Och så många människor har man inte som valövervakar. Så därför kan man bara vara i en liten del av lokalerna. Då åker man till dem när man vet att det är störst risk att det blir valfusk. Och det vet man dels historiskt, dels så vet man om det kanske är någon ganska stark kandidat från oppositionen där, så att det finns en anledning att fuska. Liksom. Man täckte 2000 vallokaler förra året. Och då får man ändå någon slags översikt, man förstår vad som händer. Sen så finns det något som heter parallel vote tabulation, alltså parallell rösträkning. Men det är väldigt svårt att göra i så stort land som Ryssland. För då måste man vara i varenda vallokal också. Eller då måste man vara i varenda vallokal och ta originalprotokollen som skrivs direkt vid rösträkningen. För ofta så sker förfalskningarna så att de skriver ett korrekt protokoll i vallokalen när de sitter där och räknar och valövervakarna är och tittar. Men sen så när man åker till nästa nivå där de här protokollen ska räknas ihop, då förfalskar man det lite grann på vägen liksom. Men då om man ser till att få en kopia av vallokalen, så kan man sen kolla att det stämmer, att de inte ändrat det. Men då, det kan de göra till exempel i Moldavien. Då är de ju varenda vallokal i hela landet. Men det är ett litet land och det är ett stort, starkt civilsamhälle. Och sen så finns det också det här som ryssar är experter på. Och det är det här sista som gör att jag kan säga att 12 eller 13 procent av rösterna var förfalskade. Precis, det vill säga en tredjedel av rösterna, men 12 eller 13 procent av alla röstberättigades röster var förfalskade. Och då ska vi titta på den här, jag får ställa mig här så att jag förstår vad jag pekar på. Det här är en graf som är från 2007, valet 2007, och varje prick är resultatet för ett parti i en vallokal. Nu ska vi se här. Och den axeln är det totala antalet röstberättigade. Den uppåtaxeln alltså. Och den här liggande axeln, den horisontella, är valdeltagandet i den vallokalen. Så om vi tar till exempel den här pricken. Om vi tar till exempel en av de första prickarna där, titta på den orangea pricken som står där ungefär vid 30, är det en orange prick. Det betyder alltså att det fanns en vallokal där
valdel där det var 50% valdeltagande sinne där nere, ungefär 52% valdeltagande var det. Och i den vallokalen så var det 25% av de som har rätt att rösta som röstade på Enade Ryssland. De orangea prickarna är Enade Ryssland. Det betyder att det fanns en vallokal där det var 50% valdeltagande. Och i den vallokalen så var det, vad ser det ut att vara, 28 kanske? 28% av de som hade rätt att rösta som röstade på Enade Ryssland. Och i en vallokal så är det ungefär 2000 människor som röstar. Det blir som i Sverige. Det är mellan 1200 och 2000 i de flesta vallokaler. Så där var det alltså, där var det då 28% av de 2000 som röstade på Enade Ryssland. Så Enade Ryssland fick alltså, ja, vi säger 10% är 200, då blir det 400, då blir det 500-600 röster då. 570 röster typ fick de. Oj, var fel. 570 röster typ fick de i den vallokalen. Och om ni ser på de andra, och den här kurvan här, det är Enade Ryssland, partiet Enade Ryssland, deras röster. Och de här liggande här, det är de andra partiernas röster. Och då ser ni att de andra partierna, de fick ungefär lika många röster i alla vallokaler. Alltså, vi kan ta Jablok här till exempel. De fick där det var 50% valdeltagande, fick de 5% av alla som fick rösta. Och det är alltså, vad blir det, 100 personer då. 100 personer gick och röstade på dem i den vallokalen. Och när valdeltagandet ökar, så ökar inte antalet personer som röstar på dem. Det är konstigt, för om det är fler som röstar så borde ju alla partier få lite mer röster när det är fler som röstar. Det är klart att det finns, alltid finns vissa vallokaler som kan sticka ut. Det kan ju vara naturligt att liksom det är en vallokal som ligger vid en militäranläggning där alla röstar på Putin. Eller det är en vallokal som ligger vid en filosofisk högskola där ingen röstar på Putin. Det är klart att det finns sådana vallokaler. Men här ser man liksom att det är just Enade Rysslands röster som bara ökar. Och de ökar hela tiden med så mycket som valdeltagandet ökar. Så att det är de som får alla extra röster. Så i de här vallokalerna här, som är Tjetjenien och de ställen där det är väldigt mycket fusk, då ser vi att där påstår de då att det var 100% valdeltagande, vilket är ganska otroligt. Eller de kanske, men där uppe ser ni, där är det typ 100 eller 99,5% av valdeltagarna, vilket naturligtvis inte är sant. Så många människor kommer inte och röstar. Det är liksom, det är alltid någon som är sjuk, någon som är bortrest, det är omöjligt. Och de påstår dessutom att av dem, det var alltså 2000 människor som gick och röstade. Av 2000 så gick 1999 och rösta, och 1998 av dem röstade på Enade Ryssland. Det känns liksom inte så sant. Särskilt inte i Tjetjenien, där de kanske inte riktigt gillar Putin, eftersom han liksom gick till val på Tjetjenienkriget i stort sett. Så det är därför man kan räkna ut, alltså, att den här kurvan borde egentligen borde också ligga rakt. I själva verket så är det väldigt ovanligt. De här, allting efter här är liksom, det är väldigt ovanligt att vallokalen hade över 70% valdeltagande. Det kanske fanns några enstaka. Men egentligen borde ju alla prickar borde ligga liksom här. Här borde alla prickar ligga. Och så borde det vara väldigt tunt här. Men ni ser, de här partierna har väldigt mycket prickar här. Sen blir det väldigt tunt här. Och det här partiet ökar extremt mycket just de vallokalerna. Så det är så man kan förstå. Och då hjälper det ju att man har varit i de här vallokalerna. Så man har ju varit i några av de här extrema vallokalerna. Så att man har inte varit i alla, men i de där man har varit har man ju sett att det har stått folk och matat in röster liksom, som liksom inte någon har röstat med. Så där, man har ju sett förfalskningarna i flera av dem. Och då är det väldigt svårt att tänka sig att just de där man inte var, där var det bara något så här extremt abnormt valdeltagande. Så det är därför man kan räkna ut, med tack vare sån här statistisk analys, att det har valfuskats. Och det här är samma tabell. Det här var för 2007. Det här är samma fast för 2011 och 2016. Då det också var dumaval då. Och
på den här med gröna och blåa prickar. Så är de gröna prickarna, det är alla andra partier sammanlagt. Och de blåa prickarna är då Enade Ryssland, då Putins parti. Och då ser ni att det ligger en stor klump där kring 50%. Och det är där det reella liksom valdeltagandet förmodligen var. Och sen ser ni hur Enade Rysslands röster stiger något enormt i och med att det blir högre valdeltagande. Och hur oppositionens röster sjunker i och med att det blir högre valdeltagande. Så i själva verket så fick ju, det kan man ju se på den här grafen, så fick ju de andra partierna förmodligen mer röster sammanlagt än Enade Ryssland. Ganska kraftigt till och med. Men valresultatet var ju att Enade Ryssland fick ungefär hälften. Och sen så från 2016, där är en liten annan graf, den lite svårare att förstå. För där på den här vertikala där så är det antalet röster för det konkreta partiet sammanlagt då i vallokaler med så många röstande. Det man kan se i alla fall är att även här så får Enade Ryssland, då kan man se att Enade Ryssland får en majoritet av sina röster, får de i de vallokaler där det har varit abnormalt högt valdeltagande. Så därför kan man säga om dumanvalet 2016 att det är så här. Att här ser ni då det verkliga valdeltagandet då. När man har analyserat de här graferna mycket närmare och ändå och tagit höjd för normala avvikelser, så kommer man fram till då att ungefär, det var inte alls 48% valdeltagande, utan det var 36% valdeltagande. Ungefär. Vilket innebär att ungefär 12% av rösterna var stulna. Och enligt det officiella valresultatet, om vi tittar här där borta, enligt det officiella valresultatet så hade Enade Ryssland 54, hade andra partier 46% av rösterna. Och Enade Ryssland hade 54% av de där 100, så 100, alltså av antalet människor som hade röstat. Men då vet vi ju att för de här partierna var det ju i stort sett inget fusk. Så de fick ju verkligen 46%. Medan Enade Ryssland då, av de här 54%, vi vet ju att de här 12% ska tas, 12% av de röstberättigade ska tas från Enade Rysslands 54%. Men av de 12% av de 100% här är ju 24% av de 100% ungefär. Som det bara är hälften så mycket. Och därför kan man ju ta av de här 54% som Enade Ryssland säger att de fick, så var det alltså 24% som förmodligen var fusk. Så de fick inte alls 54%. De fick 30% av rösterna. Och de andra partierna fick då 70%. Så de påstår att de fick 34, de fick kanske 30. De andra partierna påstås att de fick 46%. De fick i själva verket 70%. Och duman blev så här. De blåa prickarna i Enade Ryssland. Jag drar fram här så att jag säger rätt siffror. Det här är då duman som valdes 2016. Och hälften valdes på listor, samma system som vi har i Sverige. Och där fick då Ryssland, Enade Ryssland som jag sa, 54% officiellt, vilket var 122 mandat av 225. Men sen så valdes hälften i enmansvalkretsar. Ni vet, som i England, där man röstar och så är det bara en person. Ja, när det blir inte alls proportionerligt på samma sätt. Och där fick Ryssland, Enade Ryssland, 220 av 225 platser. Så de fick alltså 220 platser och det var bara 5 platser där någon annan kandidat vann. Och så är det ju ofta att det starkaste partiet vinner, så att det blir viss nedfördelning åt det hållet, det är förståeligt. Men det fanns en hel del, det var ju ändå väldigt mycket valfusk även i de valkretsarna. Jag ska gå vidare. 3 minuter till. Så därför så fick de i slutändan 76% av platserna i duman, när det var 30% av befolkningen, av de rösterna som hade röstat på dem. Det här är Putin i september i år, den 10 september, så röstar han i lokalvalen i Moskva. Och
det roliga är att han är en av få i den här vallokalen 2151 som röstar på Enade Ryssland. För i hans vallokal i Moskva så vann oppositionen. Och Moskva är ett sånt ställe där det är väldigt lite fusk. Och det spelar liksom inte någon roll för honom, kan man tycka. Han får ju behålla makten ändå. Men varför grät han? Spelar det någon roll för honom hur det går i valen? Och faktum är att det gör ju det. Jag måste hinna läsa den här trots att vi bara har några minuter kvar. Ja. Det är en forskare som heter Peter Pomerantsev som har försökt svara just på den här frågan. Då skriver han så här, att de som studerar Ryssland, de förstår liksom inte varför fuskar Putin så mycket för att vinna valen. Nej, han hade ju inte behövt fuska. Det räcker att han kontrollerar tv, han hade kunnat vinna ändå. Skulle han inte vara mer trovärdig om han istället för att vinna liksom 71% och nästa kandidat får liksom 10%, om det hade varit så här att det var nära och han vann precis. Liksom. Skulle inte han vara mer trovärdig då? Liksom? Skulle det inte vara bättre att göra så? Och då så säger de att då säger den här Peter då, Pomerantsev, att då har man liksom förstått syftet med valen. Syftet med valen är att stärka bilden av Putin som onåbar, orörbar, jättestark. Så om det skulle se ut som att det fanns någon konkurrent som liksom hade den minsta chans gentemot honom, då skulle man riva ner den här bilden av honom. Då skulle han inte se ut som onåbar och jättestark längre. Liksom. Och det är... All konkurrens skulle liksom förstöra hans image, som skulle inte stärka den. Men frågan är hur stark hans image är nu. För de säger då att han är, ofta när man pratar om Putin säger man att han är populärare än sitt parti, säger man. Han får starkare, liksom, mer röster än innan Ryssland. Men det är inte så himla mycket hänga i granen, för som vi ser så är det bara var nionde ryss som bryr sig om att gå och rösta på enade Ryssland. Så de är inte så himla populära. I Moskva är det inte ens hans grannar röstar inte på hans parti, utan oppositionen vann i hans valkrets. Han är inte längre det där unga fräscha alternativet. Han är en 65-årig farbror som har varit president så länge alla i er generation kan minnas. Han har hela tiden fått sämre resultat i presidentvalen för varje år. Han blir svagare och svagare. Så kanske är det därför han gråter. Att han kanske var lite nervös ändå. Han kanske kände att det fanns ett hot mot den här bilden av honom som den stora, starka som alla älskar. Liksom. Det fanns ett hot. Det börjar på något sätt gå sämre. Så vi vet inte vad som kommer hända 2018. Den bästa gissningen när det är presidentval, som det är nu i mars då. Men den bästa gissningen är att han ställer upp och att han blir omvald. Men frågan är vad som händer med den här bilden av honom som osårbar. Om han kommer få ett ännu svagare resultat än förra presidentvalet. Om oppositionen kommer känna sig ännu mer stärkt. Om folk kommer ännu mer liksom tappa tron på honom. Det är väl det som kan hända 2018. Tack så mycket, Amanda.